Välkomna ska ni vara till denna tutorial från KUKA Nordic. Ibland så behöver vår support få extra information om ert styrsystem för att kunna hjälpa till vid ett support case. Då är det viktigt att man kan skicka in en så kallad KRCDiag. Nu ska vi lära oss hur man genererar en sån från styrsystemet. När vi ska ta en KRCDiag så behöver vi ha ett USB-minne. Detta USB-minne kan vi koppla in i antingen kontrollerskåpets USB-port eller i smartpadens USB-port. Det är att föredra att koppla in den i kontrollerskåpet eftersom att överföringshastigheten är då betydligt snabbare. När vi har kopplat in USB-stickan så behöver vi logga in som expert. Det gör vi på användarhanteraren till vänster. Vi trycker där och väljer expert och skriver in lösenordet KUKA. Vi ser då att vi har loggats in som expert. Vi kan sedan gå till KUKA huvudmeny och välja menyn fil, sedan arkivera. Eftersom att vi har satt USB-stickan i kontrollerskåpets USB-port så väljer vi USB-skåp. Därefter så väljer vi KRCDiag. Den här processen tar några minuter. När överföringen är färdig så har en zip-fil skapats på USB-stickan. Detta kan vi se genom att gå här till vänster på e-driven och i katalogen KRCDiag så ligger nu en zip-fil som motsvarar den här roboten. Denna kan vi skicka till vår support. Det var allt! Orange Intelligence.